jag har varit där någon gång. 2-3 gånger sen. Egentligen så tycker jag inte om den här låten för att den är så sorglig. Och egentligen skulle Annika, guld Annika Norlin, komma upp här. Hon ska ha, men hon ska ha 110 000 för att kliva upp ur sängen. Svart ska det vara också. Jag berättar det där, att jag brukar säga så där för henne, och hon blev så stolt när hon hörde det där. Man har läst om fotomodeller som måste ha en halv miljon dollar för att kliva upp i sängen. Så hon blev väldigt stolt över det. Men vi får klara av den. Så här. Jag går samma gator som vi två gick då. Ett underbart par under 3 goda år. Och människor jag möter och känner igen säger: Persson, du, hur är det? Det var länge sedan, men jag vill inte stanna. Kan hända jag skäms. Jag måste vara ensam. Jag måste gå för mig själv. För jag är så det storartat Stenad i Stockholm ikväll. Jag går samma gator som vi två gick då. Men ikväll går jag utan en mening, ett mål. Och ser Romeo och Julia stå där tätt hand i hand. Och jag tänker på natten då vi hållhöll varann. Det är såna bilder som jag ser framför mig. I dimman som stilla och tungt lägger sig. Där jag går så det storstilla Stenad i Stockholm i kväll. Jag ser det som leder mot himmel. Åt helvete till och säg fan nu din lycka. Den där dagen du försvann. Eller finns du här ute i mörkret någonstans? Och längs öde gator blåser två tomma kartor. Det är Barbie. Two, three, four.